Jönköping på Bilsport Performance Custom Motor Show. Det är väl typ, kan det vara Nordeuropas största bilmässa. Där kommer folk från en stor del av världen och visar upp bilar. Vi har kört showerna hela helgen, från fredag till måndag. Uppvisningen var ute på Turtle Wax Arena tillsammans med Malmö Park. Vi har kört 2-3 gånger om dagen, plus att vi har varit och kört den så kallade postlabben. Så kallad postsladden, och missade en clipping point i ena kvalet där, så kvalade in som en sjunde plats. Vi skulle köra topp 15, kom till första kurva där klippte av en drivaxel, så det var liksom färdigkört och vi hann ju inte byta den heller då, för vi får ju ta ut 5 minuter för att laga bilen då. Men det var 6 skruv som skulle nypas fast om att göra. Det var lite tråkigt då, men det är som det är i den här bilsvängen. Att vi kommer med här och får köra med de här frågorna. Sen självklart mitt crew som är med och hjälper mig och skruvar och se till så att bilen fungerar, så att jag fungerar, och självklart arbetsprofessorer så att jag har en bil att köra. Då. Det är grymt jobbat allihopa.
Nästa gång det blir körning, det blir på Mantorp Park när Bimis och Sweden är där. Då ska vi vara med och köra showerna och det ska bli så jäkla gött att få gunga ur fyrans växeln efter startraka. Så hoppas vi ses där. Ciao!